Nu ska vi ta och kika på hur du kan lära mitt om natten. Vänster hand. Ska vi flytta kameran lite. Sådan. Lillefingern på A. Tommelfingern på E. 2, 3, 4. Och så kommer det samma en gång mer. Så hela formspelet blir sådan här. Nu går högra hand igång. Lillefinger på E. Och så spelar den 3, 4. Vi delar upp i lite mindre stycken. Först har vi 4 E-er. Så ska vi spela D, C 2 gånger. Och därefter kommer det 2 lite längre C-er. Och så C, A 2 gånger. Jag gör det i sammanhang igen. 3, 4. Med sin högra hand gör det. Ska din vänstra hand igen vara på A och E, liksom för. Men nu kommer bägge toner samtidigt och blir liggande en hel takt. Så det blir sådan här. 2, 3, 4. Först A och E i 4 slag. 1, 2, 3, 4. Så går tommelfingern upp till ett F. Men lillefingern blir på A. 1, 2, 3, 4. Och så viper du mellan A och E. Liksom i formspelet. Sammen med högre. Samtidigt med de två. A och E går högre igång och säger. Andra gången spelar D, C går tommelfingern i vänster upp till ett F. Och andra gången spelar C, A går vänster igång och viper. Det gör jag i sammanhang en gång. 2, 3, 4. I det nästa stycke ska din vänstra hand bara göra det samma en gång mer. Alltså först A, E. Tommelfingern upp till F. Och begynner att vippa. Din högra hand ska där begynna med tommelfingern och säga. Så först bara A, E och så kommer D, E 2 gånger och så D, C 2 gånger. De två lite längre C-er och vippa C, A 2 gånger. Samman med vänstra kommer högra hands A först. Vänster kommer först samman med lillefingerns E. Så han säger 3, 4. Det gör vi i lite mindre stycken igen. 3, 4. Andra gången spelar D, C. Kom vänster tommelfinger upp till F. Andra gången spelar C, A. Gå vänster hand igång igen.
Så som du siger, så er det næsten det samme, der kommer to gange. Forskellen er, at første gang har sin højre hånd. Og anden gang siger højre. Men så er det samme igen, samme som første gang. Okay, til sidst tager jeg og spiller helt forfra, og dertil, hvor vi er kommet nu. 1, 2, 3, 4. Det er alt, du skal øve på i denne omgang. Så kigger vi lidt videre, når vi ses igen efter Kristi Himmelfartsferien. Hej så længe.